EU-valet är avgjort. Resultaten är inne. Det innebär en hel del förändringar runt om i Europa. Mm. Marcus Oskarsson, god morgon. God morgon, god morgon. Trött idag? Ja, men när det gäller val så pignar jag snabbt till. Du gör det? Jajamän. Ja. Vilka var, berätta nu om kvällen igår. Ja, det var ju en dramatisk natt, både här hemma i Sverige och ute i Europa, med väldigt förändrade valresultat jämfört med senast det begav sig 2009 i EU-valet. Och vi har med oss resultaten, precis som det ser ut nu här hemma i Sverige till att börja med. Både procentfördelningen och mandatfördelningen. Jag tror vi kommer börja med att se hur det är procenten. Där har vi det, ja. Och som ni ser här så är det den ljusblåa stapeln Moderaterna som har backat ordentligt från 18,8 till 13,6. Den rosa stapeln är Feministiskt initiativ som går upp ordentligt till 5,3 och därmed kommer in i EU-parlamentet. Miljöpartiet gör också ett mycket bra val från 11 till 15,3. Och Sverigedemokraterna gör ett mycket bra val och tripplar sitt resultat upp till 9,7. Vi ser också att Socialdemokraterna står stabila på 24,4. Och när det gäller mandatfördelningen så går S upp till hela 6 mandat. Så det är ett bra resultat för Socialdemokraterna. Vänster, Centern, KD får kvar sitt mandat. Piratpartiet tappar. Jag tror det här är Piratpartiet ska egentligen tappa då från 2 till 0 mandat. Feministiskt initiativ tar då ett nytt mandat och Sverigedemokraterna får 2 helt nya mandat. Det har firat ordentligt. Feministiskt initiativ har firat, Miljöpartiet har varit ute och firat, Gustav Fridolin har firat i fontänen på Mariatorget. Stora förändringar. Var du överraskad över de här resultaten? Ja, det var att MP skulle gå så starkt framåt och lyckades inte opinionsmätningarna fånga in. Och att Feministiskt initiativ skulle gå bra, det såg vi där i slutspurten. Här är det Gustav Fridolin och Soraya Postia som firar i fontänen. Att Sverigedemokraterna gick så bra var också en stor överraskning. Mm. Men om man ser till det feministiska, då, finns det något annat land i Europa som har ett sånt feministiskt starkt parti? Nej, det här är det enda rent feministiska partiet. Så att, det var som jag sa igår, jag tror det kommer bli rubriker från New York Times till ner till Australien i tidningarna. För det är en stor, även i grekiska tidningar hörde vi förut att det uppmärksammas att det är ett feministiskt parti på det sättet. Om vi tittar på resultatet i Europa då? Hur ser det ut? Ja, om vi blickar ut där så ser vi att på staplarna när det gäller procenten att den kristdemokratiska gruppen där Angela Merkel är största parti där Moderaterna och KD finns, de tappar ju kraftigt från 35,8 till 28,2. Socialdemokratiska gruppen, Löfvens grupp, står sig ganska stark på ungefär samma resultat. De liberala där både Folkpartiet och Centern finns backar lite grann. De gröna står still, även om Miljöpartiet gick väldigt starkt hemma i Sverige så backar andra gröna partier. Sen ser vi längst ut på högerkanten övriga och partier som inte har placerat sig än i någon grupp, de går ju kraftigt fram. Och där hittar vi både Sverigedemokraterna och Front National i Frankrike. På mandatfördelningen här, ja. Och vänster går också fram, så det är lite grann polarisering när både högerkanten och vänsterkanten gick väldigt bra igår. Hur ser det ut med förändrandet nu då utav de styrande krafterna i Europa? Ja, jag tror vi har en sista bild här som visar i vilka länder som vi har fått ett maktskift, ett nytt största parti. Och där ser vi att i södra Europa så har i Portugal, Italien och Grekland, där har det blivit röda partier som tagit över. Medan i Frankrike var ju Front National som fick 25% och chockade Frankrike blev största parti. I Storbritannien, UK Independence Party, fick 28% och i Danmark och grannland, Dansk Folkparti, också blev största parti. Däremot ni ser en annan grå färg där i Finland och i Holland. Där var det Sannfinländarna och Geert Wilders frihetsparti som backade i slutspurten och gick inte så bra som väntat. Mm. Men om man ser till valdeltagandet då, det är ju fortfarande, det har ökat något, men det är fortfarande under hälften. Ja. Vad säger du om det? Och det, en slutsats man kan dra där är att det kommer se annorlunda ut i höstens val, för då kommer ju nästan dubbelt så många vara med och rösta. Mm. Så att det blir spännande att följa och se, men det var ändå ett plus i kanten att det ökar i alla fall valdeltagandet. Mm. Tack för det, Marcus. Vi har ju haft flera högerextrema krafter runt om i Europa alltså, som nu har tagit plats i Europaparlamentet. Och Stefan Löfven var ute igår och kommenterade det här. Jag blir väldigt nedstämd av att konstatera att Front National blir störst i Frankrike. Att UKIP går fram så mycket. Att vi får in nynazistiska, främlingsfientliga krafter i EU-parlamentet. Att de får en framgång i detta val, det är inget annat än ett slags nederlag i sig. Jag blir bedrövad. Och nu är det upp till oss, mina vänner, att visa väldigt tydligt var vi står. Aldrig ge upp kampen för det lika människovärdet.
hela tiden betona detta. Ni måste försöka samla alla goda krafter i Europa för att stå upp mot detta. Vi accepterar ingen främlingsfientlighet, nazism eller fascism. Vi vill inte ha det här, varken i Sverige eller i Europa. Så uttryckte Stefan Löfven det igår alltså efter att resultatet blev känt. Välkommen hit nu Daniel Poli från Expo och också Soraya Post som är FIs nya EU-parlamentariker. Mm, tack. Daniel, vad säger du om det här valresultatet? Några av de här, alltså man kan väl säga att vid första anblick ser det ut som en brun våg som sköljer över Europa. Och det är klart att framgångarna för Front National i Frankrike, UKIP i England visar ju att högerextrema partier går framåt. De totala antalen mandat i Europaparlamentet ökar. Men det är också en ganska liksom delad bild, för att i andra länder så backar de. Så vad vi har att göra med är ju en extremhöger som inte går att beskriva som en enhetlig extremhöger, men som framförallt i, jag menar, gamla västeuropeiska stormakter som Storbritannien och Frankrike gör sina största mest framgångsrika val, och det är ju uppseendeväckande och sticker ju verkligen ut på alla tänkbara sätt. Men generellt så är det en ökning, men den är inte över hela Europa. Men kommer de enas i en grupp? Ja, det är ju den stora frågan. Alltså att Front National skulle gå fram, det visste vi egentligen kanske inte, att de skulle bli landets största parti. Och många av de här valframgångarna var relativt väntade. Nu återstår att se om de faktiskt kan växla ut det här i något form av politiskt inflytande. Och det är inte säkert. Vi vet av historien att de har svårt att hålla ihop. Å andra sidan kan man konstatera att det kanske inte är det som påverkar mest. Det som påverkar mest är det faktum att både Frankrike och England så kommer de här partierna påverka den nationella debatten och sätta en dagordning. Mm. Soraya, vad betyder det här för er nu? Ja, det är med stor glädje naturligtvis att vi får föra in den feministiska dimensionen in i parlamentet och arbeta in jämställdhet och jämlikhetsanalyser i budget och i de olika beslutsfattande organen naturligtvis. Det är historiskt. Det finns inte någonstans. Så lilla Sverige är först med att rösta in ett feministiskt politiskt parti. Och det gör mig och hela FI naturligtvis vansinnigt glada. Men att samtidigt se hur fascister kommer in i parlamenten. Jag är inte lika... Jag är nog mer pessimistisk då än vad Daniel är. Och det som skrämmer är ju faktiskt att... Min analys är ju att de absolut kommer att bilda en grupp som kommer att bli ganska stark. Och sen behöver man inte vara högerextrem för att kanske dra lite åt det hållet i vissa frågor också. Samtidigt så vill jag också säga att med tanke på det som har hänt nu så kommer kanske också fler partier som har kanske varit lite så där vacklande att dra sig mycket mer åt mitten och åt vänsterhållet på det här viset. Så de kommer också sluta samman på ett annat sätt? Ja, jag tror att man till slut inser att det är nog vad vi måste göra så att vi får stopp på det här. Det kommer fortsätta handla mycket om EU-valet de närmaste dagarna. Tack snälla för att ni kom hit. Tack.